Någonting bet mig. Är du säker på att det är blodet som smittar? Ja, jag är helt säker. Kommer jag också dö? Släpp in mig! Öppna! Jag ställer inte upp på att skända de döda. Över min döda kropp. Nej! Var är du på väg? Johannes, hjälp! Vad ska vi ta oss till? Vi är ju fast här inne.